Turen Zelensky. Och vi har inte lagt ut en video på över en månad, vilket är sjukt dåligt. Vi har velat lägga ut en video, men vi har liksom inte haft någon. Vi har haft massa tillfällen, men jag har skaffat en ny dator och jag hade ingen redigeringsprogram som jag kunde fixa videorna i. Och jag vet att det här klippet inte är redigerat. Det är för att jag inte har fixat ett intro. Förlåt för att jag inte har något intro, men jag kanske har ett outro. Spar mig inte kommentarerna ifall jag inte har ett outro. Men jag tror jag har ett outro. Okej. Okay. Så det här är en server som heter Barbarian Craft. Och det är en PvP raid server. Vi är rätt kraftiga på den, eller mäktfulla på den här servern. Vi är bland de bästa på servern. Så det här är typ mina bästa saker jag har. De använder jag bara typ ibland. Men det här brukar jag på mig, typ. Tire 4. På den här sidan finns det armor som heter så här Tire. Tire 1 är då det sämsta. Tire 2 är lite bättre. Tire 3 är helt... Det är typ det här är Tire 1. Den är bara Protection 1 liksom. Så varje liksom Tire, det är en Protection. Så... Tire 4, det är Protection 4 som ni ser där, Protection 9. Här har du en Tire 2. Jag tror hon fattar Ville. Det bara, här är en Tire 7! Okej, okay, så det går upp till Tire 4. Egentligen finns det Tire 5, men det finns bara för de som donerar. Thor's chestplate, han vet inte hur det ser ut. Ja. Det är bara en oinsamt att det är en chestplate. Wow. Okej, vi visar lite på spawn. Ja. Kom till spawn med mig. Vi är med en klan som heter Pyrox. Det är faktiskt den klanservern med starkaste spelare. Så det är därför vi är med i den. Och min render distance var jättelång. Jag köper någon strength. Någon speed. Okej, så det här är spawn. Här finns det några ender chests. Där spawnas alla noobs. Inklusive alla som går till spawn. Anvils. Ett iron block. Som man kan repara på. Kan man? Ifall man har iron. Eller ifall man har diamond, så en diamond chest får man repara. Men då är det gratis. Det kostar en diamond varje gång man reparar en grej, men enchanten stannar på. Okej, så här är det en liten farmshop där du kan bara sälja här, du kan inte köpa. Så ifall du har en farm så kan du bli rik. Och ska jag ge er ett tips? Melon. Melonet. Melon. Fast... Om ni kollar här på Netherworld, man säljer det ändå för 500, men... Okej, okay, vänta Ville. Vi kommer tillbaka. Så, det som hände var... Ja, min dator fick typ lite damp. Grafikkortet på den här nya datorn suger! Det suger! Så här finns det shops med olika bra saker. Det är väldigt dyrt. De bästa sakerna är väldigt dyra. Här köper man armor. Det här är en jättedålig helmet som ni ser. Kostar 1 miljon. Och det är typ 5 stycken på servern som bara har 1 miljon. Ja, som ni ser. Det finns typ allt, man kan köpa allt förutom typ big block. Det är jo, det kan man köpa. Man kan köpa wool. Kolla här. Ja, okej, nu kan man det då. Men förut kunde man knappt göra någonting. Nej, jäklar, man kan köpa bookshelves. Okej, en för två. Ja, du kan köpa det mesta här, men... Ja, förmodligen inte det du söker. Här är det lite drop. Och Desi spammar chatten. Ett enchantment typ level 5. Jag fattar däremot inte varför det sitter där. Nej, men det är för att de inte vet att det ska vara level 30. Ja, men det ser jäkligt fult ut. Ja, varför har de ändå bokhyllor då? Kan vi bara ha typ en trävägg i alla fall. Och så där ute är det PvP. Man klickar på de här skyltarna för att komma ut. Som ni ser, vi kan bara gå ut och döda någon. Okej? Okay? Ja, jag är redan ute. Så där, tja. Och så... Här borta är Gilly och Dvakesh. Ska vi döda? Nej. De är på vårt lag så vi ska inte röda dem. Här. Nikolaj Andreas. Ja,
Vad vill du då? Vad vill du då? Vad vill du då? Vad vill du då? Och man får döda vem man vill. Det är... ja. Klart man får döda vem man vill. Men... och så... finns en vän. Ja, det finns en vän. Men alltså den ordnar du själv. Det finns ingen speciell arena för det. Så ja. Vilka spår. Kanske ska köpa ett vilka. Hugo, kan du skydda mig medan jag biddar på vilka spår? Och så finns det MC-MMO. Du kan levela upp i typ allting. Du kan levela upp din arm, du kan levela upp din... man hör dig knappt, Hugo. Hör du? Nu! Okej. Du kan levela upp nästan vad du vill. Du kan levela upp din hand, du kan levela upp din fishing, du kan levela upp din fall damage, du kan levela upp typ allt. Och det är en MMO då. Så vi går till... eller vi visar vidare i nästa avsnitt tycker jag. Men i alla fall, i punkt finns ett description ifall ni vill joina. Skriv att ni är en sub ifall ni inte vill bli helt sönderdödade. Och ja, det kommer nytt avsnitt snart. Och som sagt, förlåt för att det inte kommit upp en video. Men, så ja. Så vi ses snart. Hejdå!